Så vad missar man? Jo, man missar de som avviker. Och jag pratar nu utifrån mansdominerade företag. Har ni ett företag som är homogent på något annat vis så missar ni förmodligen andra avvikare. Det här är en form av avvikare som vi missar. Ser ni vem det är? Det är Christer Lindarw. Och jag har fortfarande lite svårt att tro att han skulle kunna sätta sig i en bolagsstyrelse eller en företagsledning. I varje fall i den munderingen. En annan typ av avvikare är min kollega Andreas Bagwani. Och åtminstone de dagar han ser ut så här. Syns det för er? Han har barn, små barn, som tycker om att måla naglarna. Och så när de gjorde det en gång så testade han och han tyckte också det var roligt. Och men så var han ju noga liksom att tvätta av det där innan han skulle gå på affärsmöten och så. Men så en dag så kommer han in på ett möte och så sträcker han fram sin hand för att säga hej, jag heter Andreas. Och så ser han att han har nagellacket kvar. Och bara, det är ju bara liksom att köra på och låtsas som ingenting. Men så, sen dess så har han någon gång ibland, han har inte liksom när vi har första kundbesöket. Men någon gång ibland så händer det att han låter bli att tvätta bort nagellacket som han har satt på tillsammans med sina barn. Och det väcker alltid starka reaktioner att han har det. Men han är en jäkla smart kille. Så om man har svårt att hantera en man som har nagellack så kan det hända att du missar väldigt bra kompetens. En tredje avvikare är Asha. Det är Asha Omar. Hon är en vän till mig. Hon har bott i Sverige i 22 år, eller kom till Sverige för 22 år sedan. Och varit arbetslös i princip hela sin tid i Sverige. Just nu bor hon inte i Sverige, utan arbetar som rådgivare direkt underställd premiärministern i Somalia. Så en kvinna som inte är kompetent för något jobb alls i Sverige är rådgivare åt premiärministern i ett annat land. Och det här säger någonting om, för ofta när vi tar upp de här frågorna så är tanken att vi måste se till att få in mer kvinnor för det är inte rättvist mot kvinnorna. Att de inte har lika hög lön eller får lika mycket makt eller människor med invandrarbakgrund eller människor med handikapp eller andra diskrimineringsgrunder. Men vilka är det som förlorar på det här egentligen? För det är inte bara de här personerna. Utan det är det företag som inte anställer de här personerna. Och det samhälle som inte tar tillvara de här krafterna förlorar en massa kompetens och resurser. Så vad har vi istället? Jo, så här brukar det se ut då i ledningsgrupper eller bolagsstyrelser. Det här är en styrelse. Men det är inte en börsbolagsstyrelse. För att börsbolag vet att, har ni tänkt på det, att i årsredovisningar förr i tiden så hade man bilder på styrelsen, så här gruppfoton. Och det har man inte längre. För det ser för illa ut, helt enkelt. Men det här är styrelsen för en exklusiv golfklubb någonstans runt Stockholm, tror jag det är. Så de behöver inte tänka så mycket på hur det ser ut. Och alltså inget ont, jag känner inte de här männen och de är säkert jättetrevliga och bra. Men det här är det vi har istället. Och frågan är vad vi... Om du tar de där två grupperna så är frågan vilken grupp är bäst lämpad att hantera en omvärld som består av en väldigt stor mångfald. För den där kostymgruppen, de har förmodligen väldigt bra nätverk där de sitter och kan förmodligen sin bransch väldigt väl. Men det är också väldigt stor risk att de missar en hel del perspektiv för att de är så pass lika varandra som de är.
Ja, så bara några retoriska frågor. Vem förlorar när en kirurg kör taxi? Och vem förlorar när kvinnor inte släpper fram allt sitt tänkande i en mansdominerad grupp? Eller vem förlorar även i en, säg att du har en grupp med bara män, men där är en eller två män som dominerar hela tillställningen. Eller av kvinnor, och det är två kvinnor som dominerar och de andra sitter tysta. Vem förlorar på det egentligen? Det är inte bara de som sitter tysta.